Nu blir det luffarslöjd. Och det är sån här... och då jobbar man i ståltråd. Och det är jättebilligt att köpa. Så kan man göra en sån här snygg visp eller något. Så gillar tanterna, farbröderna att köpa en sån. Då kanske man säljer den för 10 kronor. Då har man tjänat kanske 9 spänn på det. Det är rätt smart. Så att, ja. Mark är bett med att visa hur man gör en sån här typ visp i ståltråd. Så nu får du vara lite uppmärksam, annars kommer du inte haja något. Jag tänker inte säga det 2 gånger. Det orkar jag inte. Är det bra så eller? Ja, det ska vi göra. Här då. Då behöver du tjock ståltråd. 2 mm tjock ungefär. Ja, den behöver du. Ja, vad ska vi se? 55 cm kanske, någonting sånt. Du vet hur man gör med en linjal. Och så behöver du lite tunn tråd. 1 mm tjock bara, det blir asbra. Och rostfri ska det ju vara, fattar du? Måste ju gå och diska. Annars kan du inte göra en visp. Ja, 90. Okej. Alltså. Aj, fan. Ja, och så behöver du, man kan ju ha sån här, en tråd, en tjackmoj. Det är bara en kloss egentligen med 2 små pinnar i, men du kan sätta upp vad som helst. Du kan ju ha 2, man sätter upp 2 pinnar eller typ ta en tång och sätta liksom i bänken eller sånt där, spelar egentligen ingen roll. Barmen är ganska hårda, ganska raka och det ska bara vara typ 2 mm, 1 eller 2 mm emellan. Någonting sånt. Ja, men nu har vi sån här. Det var ju mackan gjorde. Så gick det om. På sin dyrbara arbetstid, vet du. Fan. Ja, och nu ska vi göra början här. Då tar vi tjocka tråden. Tricket är liksom att man klämmer emellan de här då. Är du med? Lyssnar du inte, eller? Ja, bra. Mm. Och när du stoppar in tråden här emellan. Då liksom, och så skjuter du så här. Fattar du? Då fastnar den ju lite här inne, så då böjer du lite. Man böjer det liksom sådär. Jag ska ta från annat håll. Vi ska göra en sån här vanlig visp då. Så först så ska vi göra lilla böjen där då. Och sen den stora. Och så är det som slalom här. Och sen så är det skaftet här. Runt här, runt sådär. Inga konstigheter. Ja. Det första vi gör, det är att göra den här lilla böjen då. Då kör man in tråden så att den fastnar här emellan. Ser den liksom fastnar lite. Och så böjer jag runt den där nu. Den bara fortsätter trycka. Den håller fast här. Kan jag göra med en hand, vet du. Kan jag klia mig med den. Så, nu har vi en liten böj. Nu vill vi böja åt andra hållet här. Då måste vi sätta fast den här så att vi kan böja åt andra hållet. Så här då. Men inte så jättefort, utan man böjer lite grann. Så skjuter man in den lite. Och så börjar man lite skjuta in den lite. Skjuter sådär. Ja, du fattar, du är smart. Så det blir en sån här lagom stor böj, vet du. Det är skitlätt när man kan det. Kolla, jättesnyggt. Nu fortsätter man här, vet du. Nu ska vi göra slalomsvängen, nu ska vi böja. Här, ska den här böjas in och sådär, vet du. Halvt var. Så in med den där. Så bara, kolla. Åh, så snabbt alltså. Skit, nu ska vi böja tillbaka här. Då ska vi sätta in, ska vi böja där nu då, så att den böjs runt sådär. Då får man vara lite klurig i huvudet, vet du. Får man inte vara dum. Då går det som det går för mig. Så där. Nu har jag gjort det här några gånger. Kanske inte går så snabbt för det. Det är lugnt. Man måste öva, vet du. Ja, nu är det där. Nu skulle vi göra det här skaftet. Det ska ju vara lite så snyggt. Så då är det ganska långt, så typ här kanske, där blir det väldigt bra. Gör vi en mitt mellan stor kurva där, kan inte vara så där liten. Måste vara ganska stor ändå. Det ska vara skönt att hålla i, vet du. För farsan, han brassar käk hemma. Ja, ska vi böja den där lite, sådär. Nej, sådär. Och ska vi ha en, det här blir jättebra, men vi måste ha en liten böj där för att den ska kunna hålla fast här. Då blir det nästan pillig, så får man ju ta till. Ta någon tång då. Och liksom. Ja, så jobbigt det var idag. Så där då. Nu vart det som en böj där. Och så får vi klämma ihop den med tången.
Det är lite pill. Får man stå ut med, vet du. Ja, asnyggt. Ja, nu då. Det måste se lite lyxigare ut. Det här funkar ju inte. Böja till den här lite. Kan man köra fast den i väggen. Det kan inte vara en platt visp heller. Böj till den lite sådär bara. Jätteproffsigt. Och så den lilla finessen som gör att mina vispar är de bästa i stan. Måste fixa den där lite först. Det är den här böjen här bak. Det är ingen som tänker på det. Det ska ju vara en liten böj här bak också. Sådär, kolla vet du. Det är helt suveränt. Proffsgrejen. Ja, då var den här... Du undrar du varför jag har den här klossen här snaben? Eller kanonen eller vad det är? Jo, det ska vi ha nu vet du. Det är ett litet, litet hål där, ser du det? Ja. Ska vi klämma fast den här vet du. Så. Och det lilla, lilla hålet. Då tar vi den här långa, tunnare biten. Ska vi stoppa in änden där bara för att sätta, hålla den fast liksom. Då ska vi snurra. Snurra, snurra, snurra. Och det ska vara en spiral sådär. Det är den här då. Jag tog den vägen då. Den där gör vi nu. Nu har vi gjort hela resten. Nu ska vi göra den där. Ja, och den ska vara tätt ihop så man får trycka ner det här med tummen. Ja, undrar du, hur ska vi få loss det här då nu då? Du har ju satt fast den där nere. Ja, då får man vara lite klurig. Man kan ju försöka pilla ut den här nu, men gör som jag gör. Knips av den där lilla stumpen. Det är inget att bry sig om den lilla. Om man kommer åt det, det är så himla lätt. Där. Ha! Värsta fubbet. Det lossnar inte. Där, nu. Och nu då? Ja, det är inte så mycket kvar. Men du vet, den här ska ju vara spänd liksom. Nu är den som ihoptryck för att den skulle bli snygg. Men måste vi dra isär den lite, typ det dubbla längden. För då är den spänd sen när vi trycker på den på själva vispen. Vet du. Nu ska vi pilla på den här. Det kan vara lite bökigt. Men vi provar. I värsta fall får man klämma ihop den där lite. Där, nu borde det vara. Trycker vi på den där, vet du. Så tar du stopp där. Det blir asbra. Så trycker vi på den och så ska den hamna ner här sen. Så jävla snygg visp alltså. Kolla, nej, den lossnar ju med. Det var en envis liten. Nu, kolla. Så säljer jag den till kärringen och gubbarna här på Södermalm för 20 spänn. Kan inte kosta mer än några spänn att göra, vet du. Du är ju rik på nolltid. Det är min plan. Så ska jag göra. Ja, det var ju luffarslöjd. Sen kan man ju göra en massa andra grejer också. Krokar och såna ballongvispar som gubbarna gör pannkakan med, vet du. Såna omelettvisp kan man också göra. Men det får du fråga någon annan hur man gör. Jag orkar inte. Ja. Jag drar nu!